ge mig presenter som alla andra. Nu är jag sur. Jag vet vad jag ska göra. Jag tänker betrolla er allihop. Hokus pokus. Nu betrollar jag så att människorna slutar tro på sagorna. Och när alla har slutat tro på sagorna så kommer ni att dö. Rätt åt er. Fy vad ledsna de blev. Hur skulle de göra? De satte sig ner och funderade. Men den lilla flickan hade läst färdigt boken när det var slut. Men det var så konstigt slut. Så gumman. Den slutar jättekonstigt. Gjorde det? Men det kanske finns en del två. Ska vi titta i datorn? Vad konstigt. Det står finns ingen nu men kanske kommer senare. Vi får lämna tillbaka den där. Kom nu så går vi hem. På kvällen skulle den lilla flickan sova. Men som vanligt så kom mamma och tjatade. Har du borstat tänderna? Nej. Nu går du och borstar tänderna på en gång. Här, kom. Man får inte sova utan att borsta tänderna. Har du tvättat öronen? Tvätta öronen måste man göra. Så. Och bli inte så surig. Och fy vad den här flickan var trött på mammas tjat. Varenda kväll borsta tänderna, tvätta sig. Vad allt man skulle göra hela tiden. Men det var då hon kände. Under huvudkudden låg en bok hon aldrig hade sett. Det var fin med guld. Hon slog upp den och där stod: det var en gång en flicka som älskade att läsa. Men just denna dag hade mamma bara tjatat om tandborstning och örontvätt. Flickan slog ihop boken. Vad konstigt, det var ju precis som för henne. Nej, hon bestämde sig för att fortsätta läsa imorgon. Och så somnade hon. I sagornas värld funderade de fortfarande. Vad skulle de göra? Det var ju ingen som ville dö. Drottningen berättade vad de måste göra. Ja, men var hittar man någon som tror på sagorna? Men djuren sa... Och monstren sa... Aldrig i livet. Och älvan sa... Men den magiska flickan ställde sig upp och sa... Okej, jag gör det. Den magiska flickan